Ett. Två. Kör. De är iväg. Gone Fishing till ledningen. Var ett galopp för fem Shut Up and Dance upp som andra. Två Baron Etoile utvändigt. En fyra Star och Jackson från dubbla tillägg. 13 Trump är snabbast ut. Där bakom 12 Victor Barsk. Vi har också där i tredje spår 11 Denna Lee. Följer där bakom också Upstream. Då har vi Victor Barsk uppe som tredje. När ett Gone Fishing dundrar på ensamt där framme, kommer upp till 500 meter. Galopperar Star Jackson i fältet. Vi öppnar 500 meter där på 1.15,4. Trump följer som andra där bakom Victor Barsk. Vi har diskvalificerad häst nummer 4 Star Jackson med Michelle Larsson. Som fjärde följer två Baron Etoile. Längre ner har vi med Denna Lee. Listas Alice följer där som sjätte häst. Invändigt om den. More Muscle har med nominé på utsidan. Uncertain vän där bakom. Vi har Andrea Gassi Upstream avslutande paret. Diskvalificerad häst nummer 5. Shut Up and Dance. Malin Strindlund. Samtidigt som Gone Fishing dundrar på kommer upp till varvet där på 1.15,3 lämnar ingenting åt slumpen nu när vi går ut på slutrundan. Trump är uppe som andra, dock 20 meter bakom. Vi har där Victor Barsk, Baron Etoile, Denna Lee, listas Alice, Andrea Gassi är på väg fram i ett andra spår. Där har vi More Muscle. Menomene är på väg också i tredje. Uncertain When Upstream på innerspår avslutar. När vi nu har dem med 800 meter hem. Gone Fishing leder. Avståndet krymper. Trump är närmar sig. Victor Barsk likaså. Baron Etoile, Denna Lee. Andrea Gassi är nu i andra spår. Försöker att haka på det bakom. Jag listar Zellis. Vi har Uncertain When 1500-ringen har vi avverkat på 15,6. När vi nu har dem strax med 500 meter kvar. Trump är närmar sig med storms steg. När vi nu har 500-ringen kvar, Gone Fishing. Trump är uppe i rygg. Victor Barsk likaså. Andrea Gassi kommer i andra spår. När vi nu har 400 meter hem, Gone Fishing. Har vi där framme. Trump är uppe i rygg på ledaren. Ut för angrepp då. Trump drar med sig Victor Barsk i tredje spår. Andrea Gassi fram invändigt. Baron Etoile. När vi nu har upploppet kvar, Gone Fishing är slagen. Vi har där bara utvändigt. Trump letar lucka, gör Baron Etoile. Vi har Victor Barsk upp som andra. Trump har kopplat greppet. Hundringen till mål. Vi har en säker seger här för nummer 13. Trumpy vinner före 12 och 2. Ja, då debuterar 13 Trumpy för seger för Daniel Wäjersten, nya tränaren. Och vad gav det här för intryck? Ja, det är klart jag var nöjd med han, men det är ju en häst som har varit bra genom hela karriären. Så att, ja, han gjorde väl ungefär vad vi hade hoppats på. Det såg lite långt ut, du körde inte upp i rygg på Robert Bergs ledande häst. Ja, han drog hårt tempo där, så det var lite svårt att hänga med första varvet. Så att, jag hade runt 14 första varvet och min häst i volt har inte startat på ett tag. Så att, ja, han eldade på där framme. Det lovar mer? Ja, jag hoppas. Det är ju en häst som har visat rikstot och kvaliteter. Så jag hoppas att han ska kunna starta där framöver. Vi får se lite hur det utvecklas. Mycket turnerande i påsk? Ja, vi ska starta på alla dagar utan fredag. Så det blir kul. Är det någon som sticker ut utav gänget du ska väg med? Ja, det är väl lite blandad kompott där. Det är ju V75 torsdag, söndag. Så det är de tävlingsdagarna vi ser fram emot mest. Stort grattis! Tack så mycket!